valt Högt i det blå. Oh, Gessle. Exakt, för visst är det Per Gessle som har skrivit den då? Ja. Det är rätt låt. I reser som ljus från solen, i tider av mod ett okänt land. Högt i det blå. 18 oktober 1999 så spelade jag in den här demon till Sven Ingvars. Fast låten är skriven många år tidigare. Kanske rent av 10 år tidigare, jag kommer faktiskt inte ihåg, men den är en gammal låt. Men jag blev erbjuden att skriva låtar till Sven Ingvars tack vare att de hade hamnat på samma skivbolag som jag. Och så jag tog en bunt låtar jag hade och Sven Ingvarsifierade dem lite. Bland annat Högt i det blå. Och den tycker jag blev bäst av dem. Var inte rädd, jag skyddar dig. Kom och fånga en dröm med mig. Den skulle faktiskt vara med i Melodifestivalen. Men tydligen så var det någon reporter som ringde till skivbolaget och frågade vem det var som skulle göra låten. Mm. Och hon svarade Sven Ingvars och då blir han diskad. Så då kom han aldrig med. Jaha. Så det var ju jävligt skönsigt alltså. Men jag vet inte. Hade den vunnit? Säkert. Jag har behållit texten, men jag har döpt om den ändå. Mm. Den heter Fånga en dröm. Och du vet ju att den meningen finns också med i texten. Mm. Jag vill höra. Yes! Yes, yes, yes! Jag tog chansen att bara testa lite och gå lite bananas och jobba lite med bandet som är här och göra något som kanske jag inte hade gjort i vanliga fall. Ljus från solen i tid och rum och okänt.